Okej, nu har vi grävt ner alltihop. Nu får vi ta oss bort till nästa trial. Och vi är, jag tror vi ska ta oss till Governor Marleys mansion. Men nu kommer vi ut härifrån. Dit kom vi inte ifrån. Här var det. Men innan vi gör det så tänkte jag att vi testar ge den här t-shirten till trollet. Se om han vill ha det eller inte. Här är trollet. Så vi ger t-shirten till honom. None shall pass. Se om det funkar och komma förbi. None shall pass. Varsågod. That's pretty useless. But it's not what I want. Attsingen också. Ja, vi får komma tillbaka här. Tills vi har rätt item då. Så tillbaka till byn till Governor Marley. Se vad vi behöver göra för att kunna komma in. Jag tycker det är väldigt konstigt. Det enda som går runt här fram tillbaka mellan Scumbar och byn är jag. Det finns ingen annan jag möter här. Förutom min kompis Månen då. Som jag alltid får hälsa på. Ja. Vi får gå till byn. Alltså jag tänker inte köpa en karta av den här med på gården igen. Han gav mig typ fel karta. Jag fick typ gissa mig sista biten ju. Förlorar jättemycket pengar på det. Men. Vad gör man inte för att vara pirat? Ska se vad vi har för items här nu. Det är det vi har. Är han fortfarande kvar? It's some sort of meat or meat-like substance. Okej. Vi tar köttet här då. Och kombinera det på något vis. Kan vi inte göra det? Nej. Det här kan inte fungera. Vi får pröva igen sen då. Men okej då, vad är det? Hallå? Nej. Nu verkar det funka. Hello? Vem är det som är här? Anybody in here? Hello? Va? You know, bad things could happen to a person in a dark, deserted alley like this one. And at this time of night, nobody would be around to see it. Skräm inte mig sådär. Oh, really? That's interesting. Did you hear something back in here too? Yeah. No. I'd better get your name. I'm Guybrush Threepwood. I'm new in town. I'm Guybrush Threepwood, and I'm new in town. Listen, Peepwood. Threepwood. Threepwood. Guybrush Threepwood. Precis. Det är mitt namn. Well, whatever your name is, listen. I'm the sheriff around here. Sheriff Fester Shinetop. Secret concert now. Take it from me. This is a bad time to be visiting Melee Island. A very bad time. My advice to you is to find somewhere else to take your Men vacation. Men jag blir pirat. Somewhere safer. Boy, I feel much better knowing there's an officer of the law around. Men jag är här för att bli pirat. Jag är inte här för att vara på en semester. Annars ska jag åka till Vacation Island ju. Men det tar vi någon annan gång. Okej, nu har jag äntligen fått tyst på honom. Det var han som gjorde allt det där psst-ljudet. Så, nu kan vi ta oss bort till Governor Marley, som var mitt mål nu. Det där ljudet har irriterat mig så mycket. Men nu är jag äntligen tyst. Det är väldigt stort faktiskt, det här. Hennes mansion. Väldigt konstigt att hon har mitt på en
kulle. Ja, vi kan sätta hundar. Sluta skälla på mig. Jag är bara här för att hälsa på. Så om vi ger dem köttet här då. Varsågod. Jag tror att jag får tyst på dem. Okej, okay, nej, det funkar inte alls. I don't think I can get past that. Nej, det funkar inte. Jag får tydligen gå tillbaka hem till en ny köttbit. Ska jag hålla på och mata dem flera gånger? Tills de blir mätta. Eller ska jag hitta på något annat sätt? Ja, vi tar oss detta hållet här. Det går inte komma längre. Men jag är så glad att vi hittar en t-shirt. Tillbaka. Hit här. Tjena! Ta oss förbi den här gränden med råttan. Nej, jag ska inte snacka med dem. De vet nog inte så jättemycket. Ner hit. Jag måste gå tillbaka till köket och hämta en ny kycklingbit från kocken. Önskar mig lycka till. Jag måste fortfarande smyga in utan att han ser mig. Alltså han är fortfarande kvar i taket och jag gör sin 2D-dans. Jag förstår ej varför, men jag skulle blivit väldigt yr. Här är de ju! Ska vi visa upp min t-shirt för dem? Ja, vi gör det. Här med t-shirt. Oh, it doesn't fit. Ja. Figures. Jag vet inte vad jag ska visa. Give t-shirt till dem. I discovered the lost treasure. Yep. You're a clever boy. You may keep the chic t-shirt. Tacka, tacka. We have plenty. I'll just be running along now. Leave us to our grog. Come back later and tell us how you're doing. Jajamän. Okej, okay, nu får vi vänta. Öppna dem först då. Hey, you can't come back here. Nej, jag ska... Han kom på mig. Stå och kolla på Ellen. Gozi. Okej, spring. Gubbers, spring nu. Nu är jag igen. Där är kycklingen. Ta upp den här. Precis det jag behöver. Går vi tillbaka till hundarna. För jag tror inte jag behöver mer saker ifrån mig. Inte just nu i alla fall för tillfället. Vi går tillbaka till Governor Murray's mansion. Woo! Jag önskar det fanns liksom en genväg man kunde ta. Istället för att gå genom hela byn. För att kunna ta sig till hennes hus. Men det finns det inte. Så man måste gå där alltid den här lika långa vägen för att kunna ta sig dit. Och det är mycket tid man sätter ner till detta. Man blir väl ens trött på den klockan som tickar. Men, vad kan man göra? Det är ett gammalt spel. Ingen har riktigt tänkt på att man kan så det är en genväg. Men jag går fortfarande att spela, så jag är glad för det. Okej, här är hundarna igen.
Hur ska vi göra det här? Vi får... Okej. Okay. Use. Jag måste komma ner items sen. Ta de här blommorna. Med kycklingen. Okej. Okay. Nu har vi gjort det. Ta kycklingen där. Med blommorna. Och ge dem till hundarna. Så borde det fungera. Hoppas verkligen det. Håller tummarna. Ja, men tysta nu. Yes! Important notice. These dogs are not dead. They are only sleeping. No animals were harmed during the production of this game. Ja, det är bara att veta det. Så att jag inte har dödat riktiga hundar. They're sleeping peacefully. Bra! Då kan jag ta mig in i huset. Utan att de stör mig. Hallå, jag är hemma. Okej, nu är vi äntligen inne i hennes hus. Den tar vi kanske. A priceless Ming. Ja, vi tar den. Kan nu vara bra att ha. Vem är det här? I don't recognize the man, but he has a great hat. En sån skulle man alltid ha. Det är typ en hund på bilden. Vad glad ni är. Det här då. Ja, det går inte att trycka på. Där. Nej, det går inte att öppna den dörren. Upp för trappan då. Går det att öppna den här dörren? This door appears to be locked. Darn it. Den här dörren. Ja, det går inte att öppna. Kan det vara viktigt att läsa bland böckerna? Typ en lömndörr eller något? No time for reading now. Nej, okej, det fanns inte det. Kolla på den igen. Dörren då? Vi kan gå in genom dörren. Jag gick! Yes! Nej. This looks like a job for Fester Shine. Guybrush, spring! Nej. Whoomp! Spang! Ouch! Jaha, jag får lägga tillbaka vasen här. Better leave this. Säkert skull. Pow! Ouch! Hypnotize. Walk to... push. No, not the red button. Haha. Walk to. Look at. It's a big, ugly, hairy yak wearing some wax lips. Jag tror vi tar dem läpparna. Push. Dangerous looking yak. I can't move it. Walk to. Pull. Dangerous looking yak. I can't move it. Använd det här då. Pick up. Staple remover. Walked. Use. Staple remover. På den här jäken. Wow! Det funkar. Jag är fri. Ta med någon bok. I'll need this. Kan vara bra att ha. I must be nuts. Ja, vi går in igen. Wow! Pick up. Wack clips. Walk to... Hack! Nej. Gophers! Vad är det här för någonting? Pick up gophers repellent. Use gophers repellent with gophers. Use gophers repellent with another gopher. Vad många är det med? Fan lite... Va? De har fortfarande på att slåss där inne. Alltså... Look at Fabulous Idol. It's beautiful. Det är den vi letar efter. Open. Lock. Nej, I can't open it. Walk to. Uh-oh. Pick up. Heavy chair. Walk to. Där fick han. Use heavy chair with sheriff. Walk to. That should hold him for a while. If only I had a file, I could get the idol. Okej, jag behöver en fil. Hur ska jag kunna få en fil? Har du bara mina items?
Nej, men jag fick en massa nya items under den striden. I think it's some kind of religious text. Och då är ni låst, eller? I locked the sheriff in there. Då är ni låst. Okej. Okay. Så måste jag hitta en fil. Var kan jag hitta en fil? Måste jag tänka nu. Är de här? No time for reading now. Här uppe då? Nej. Alltså jag tror inte jag kommer hitta någonting här inne. Ärligt sagt. This door appears to be locked. Okej, vi blir nog tvungna att gå ut. För jag tror inte jag ska in hit igen. Inte än i alla fall. I don't see anything special about it. I still don't have a file. Jag behöver en fil för att kunna öppna... Eller inte öppna, jag måste ha en fil för att kunna få upp idolen. Och jag har ingen fil bland mina grejer. Så jag blir nog tvungen att gå ut ifrån det här huset. Och leta efter en fil. Då tar vi gör det då. Leta upp en fil.